Nu ska ni nämligen få träffa Zlatan Ibrahimovic. Ja, han har ju snart ett år kämpat för att komma tillbaka efter den här korsbandsskadan. Och samtidigt så har han börjat förbereda sig för livet efter fotbollskarriären. Och i torsdag så invigde han sitt nya paddelcenter i Stockholm. Naturligtvis träffade Maria Forsblom honom direkt efter invigningsmatchen. Och ja, han förlorade faktiskt den mot Henrik Foppa Forsberg och Henrik Larsson. Men han kanske var glad ändå. Titta här. Hur kändes det där ute då? Kändes bra. Jag tror jag behövde mer uppvärmning. De här slicen, stoppbollarna, satt inte riktigt. Men vi får träna på. Som tur det har man en egen hall där man kan träna så fort allt över med fotbollen. Kan man träna varje dag eller ofta. Vi följer ju annars en trend. Foppa, Marcus Rosenberg, Jonas Björkman, alla tidigare idrottsproffs som har startat egna paddelcenter. Hur mycket tänker du själv på livet efter fotbollskarriären? Det börjar smyga fram egentligen. Det är inte något konkret. Det börjar väl smyga fram och tanken är där. Men när man har spelat fotboll så länge, då är fotbollen nummer ett. Man vill spela det varje dag. För det är något som sitter i huvudet. Fotboll, fotboll, fotboll. Hur känner du för det att tanken ändå börjar komma? Jag vet inte. Vågar man acceptera det? Vill man komma dit? Man vill väl hålla på med fotboll hela livet. Men samtidigt är jag realistisk. Det kommer en dag när vi inte kommer kunna spela mer. Och då får vi köra. Jag, Henke, Foppa. Får vi köra något vi kan köra allihopa. Och träna lite mer däremot? Träna absolut lite mer. Det märks att de har spelat mycket mer än mig. Men även om du tränar hårt nu för att komma tillbaka från skadan så har du ju redan nu fått mer tid med familjen som jag förstår att du uppskattat väldigt mycket. Väldigt mycket. Med tanke på när du är fotbollsspelare, då spelar du fotboll varje dag. Du kommer ifrån familjen. Sen har vi ett problem med det. Det där att vara på hotell dagen innan match. Och spelar du vår tredje dag, då är du på hotell 3 dagar i veckan. Så det är inte att man är med familjen varje dag. Och det är det man vill. Man vill spendera för. Jag menar, mina barn är bara barn en gång i livet. Och man vill vara med under hela den resan. Och nu har jag fått spendera hur mycket tid som helst med dem. Sen om de tycker samma sak, att de vill spendera tid med mig, det vet jag inte. Vad har du kunnat uppleva nu som du inte har gjort under tidigare år? Alltså, när det gäller familjen vi har kunnat göra mycket mer saker tillsammans för det har funnits så mycket tid. Och det är det som har varit det bästa med skadan. Förlåt. Jag vill inte att något ska vara bra med skadan, men det bästa är nu med familjen. Man har haft så mycket tid att spendera och kunna göra så mycket saker tillsammans. Vad gillar du att göra sig en ledig lördag? Vad man gillar att göra? Jag gillar... Nej, jag tror man följer deras intresse samtidigt som man gör eget. Spela tv-spel, hänga med på deras fotboll, hänga med på deras taekwondo. Lite olika. Det är de som är i centrumet, det är inte jag. Jag är inte viktig i min familj. Jag är bara skuggan av mina 2 barn. Kanske nyttigt. Mycket nyttigt. Det är det jag behövde. Jag behövde komma i skuggan. Jag är skuggan av mina 2 barn. Ja, Zlatan har hunnit bli 36 år. Det var en fin intervju där. Tack så mycket Maria för den.